Nobelpriset i kemi 2015 går till Thomas Lindahl, en svensk i Storbritannien, Aziz Sanjar, USA, och Paul Modrich, USA. Varje cell innehåller 2 meter DNA. Så en 2 meters ritning för hur cellen ska byggas upp. Och när cellerna delar sig, ja, då kopieras hela den här strängen. Och ibland i kopieringen så blir det fel. Och det är de här 3 herrarna har kommit på, det är hur cellerna rättar till de felen. Det är det de får pris för. Här har vi en DNA-sträng. Det består av flera bokstäver som sitter ihop på ett visst sätt. Baspar. T sitter alltid ihop med A, G med C. Och det finns flera miljarder baspar i varje cell. Och när DNA-strängen kopieras så blir det alltså fel ibland. Som här. Det har blivit ett U. Det ska ju vara ett A. Och det Thomas Lindahl kom på, det var att det blir fel ganska ofta. Och han kom också på hur cellen rättar till när det har blivit fel bokstav. Och det Aziz Sanjar kom på, det var hur cellen rättar till när 2 stycken bokstäver har klumpat ihop sig på det här viset. Och här har vi ett trist fel också. G sitter ihop med ett A, ska ju vara ett C. Det blir en felmatchning här. Och hur cellen rättar till det, ja, det kom Modrich på. Sådär. Nu är det ordningen. Och när man nu vet hur cellen reparerar sig, ja, då kan man ju också sabotera reparationen hos celler som vi inte vill ha. Cancerceller till exempel, så att de dör. Detta är grundforskning som gett oss stor förståelse om cancer, evolutionen, livet i stort.